Vilken är den korresponderande syran till acetatjonen? Acetatjonen kommer från ättiksyran och man brukar skriva den som ac-acetatjonen. Ättiksyra är en organisk syra och innehåller väldigt många kol och väten och blir lite komplicerad att, att skriva om man ska skriva ut alla atomer. Utan därför så brukar man i många sammanhang förenkla den här formelskrivningen som AC minus acetat eh, Och jag sa att den kom från ättiksyran. Så det är ättiksyran. Och då skriver man den som HAC. Väteacetat, ättiksyra.